Det är så nära jag kommer, tyvärr. Vi har ju ofta väldigt snygga människor i vår publik när vi spelar. Så även idag. Då brukar vi uppmana de här som har stått och spanat in varandra under konserten att nu har de chansen att gå fram och fråga chans eller fråga om de får dansa tryckare. Nu är ju liksom alla potentiella personer här inne som det skulle kunna hända med. Redan, liksom, sitter ju redan ihop så att vi vet inte. Vi ska få till det här. Hur länge har de spelat? Minst. Ungefär. Mm. Minst. Vi kanske spelar i 2 minuter till, men inte mer. Eller 4. Vem vet? 10 gånger så får du rätt. Så länge man spelar. Vi har 2 låtar kvar. Ja. Orkar du lyssna på 2 låtar? Ja. Tror du 2 till. Men är det här någon gammal skola från början? Eller vad är det här för bygge egentligen? Höga var skola, ja. Det är det. Jag har tänkt att vara skola. Jag har gått i skolan i 6 år. Ja, jag misstänkte det. Det var som den typen av rum. Så. Var det här inne? Ettan och tvåan gick man i den ända på huset. Och sen satt den 3:an, 4:an, 5:an, 6:an. Okay. Hur många elever? Ja, det var nog ungefär 8 i varje plats. Det var ungefär 24 här inne. Och, det är nog ganska bra. Ja, det är ju bra på ett sån här plats. Ja, verkligen. Vad tid är det? Ja, mina bussade folk på andra plats. När vi åker runt på olika ställen och spelar olika småbyar så är det ju faktiskt ofta så att det är skolor som läggs ner till höger och vänster, även om det finns elevunderlag. Liksom. Ja. Man vill ju alltid centralisera och det ska bli spara pengar om det ska bli effektivt och sådär. Ja, tack så jättemycket för att vi fick komma hit och spela i bygdegården i Ingmo. Det var ju fantastiskt. Vilken fin scen vi fick. Trevligt inslag i bild. Det är så konstigt. Jag trodde att vi var överens. Att vi trodde på att rättvisan var sann. Att vi skulle ta vårt ansvar och dela det vi har. Och aldrig stänga våran dörr. Det är så konstigt. Du tog ett steg och